Sorin har i sin rygg 12 Melby Donna, innanför den 11 Morran. Sedan avslutar det hela 7 Sara Palema, luckan ner sedan till 4 Aurora Palema. Kommer upp till 1000 meters passeringen, en kilometer på en 12,4. Nummer 2 Irish Steel följs i andra spåret av 9 Mimmi Dynamite. Med som tredje följer 3 Never Stop. 10 Sorella Rick finns där i andra spår. Attack i tredje från nummer 6 Sorin, längre ner i spåren även 7 Sara Palema. Galopp för 6 Sorin. 2 Irish Steel kommer först in på upploppet i några längders ledning. 10 Sorella Rick är i andra spår. Irish Steel fortsatt där på innern. Långt ut kommer 7 Sara Palema, men vi har invändigt nummer 2 Irish Steel. Favoriten Irish Steel vinner lopp 3 med Hans Krebas. Hon gör det jättebra. Fick ju köra en ordentlig speed för att komma till ledningen, men hon går undan på ett bra sätt. Men sen gör ju 7 Sara Palema ett dunderlopp efter galopp. Hon hoppade ju inledningsvis, kommer tillbaka, blir faktiskt störd i sista sväng också av Björn Gopses som galopperar och tar ett tag innan han får ut den ur banan. Så att hon kom ju med full fart och han får ta upp igen då, Marcus Hultman, men får upp farten igen och blir två i mål. Så att två fina bra prestationer av ettan och tvåan i mål. Irish Steel är etta i mål för Hans Krebas i lopp 3. Resultat från lopp 3. Här segrade nummer 2 Irish Steel Hans Krebas. Sedan återkommer vi om platserna. Irish Steel efter Broadway Fortuna, Bauke Meadow, uppfödde Nederländerna, Henrik Struck Holding, BV i Nederländerna äger, tränar och kör gör Hans Krebas. Segertiden 12,8. Startbilen är i rörelse. Då har ekipagen cirka 100 meter kvar till start. Där släpper bilen iväg de nummer 3 Never Stop som är snabb ut, galopp för 7 Sara Palema. 3 Never Stop för 2 Irish Steel, där finns även 4 Aurora Palema. Galopp för 4 Aurora Palema längre ut och 8 Singoalla SCR, innanför den 9 Mimmi Dynamite. Nummer 2 Irish Steel tar över när vi kommer ur den första svängen för 3 Never Stop. Där som första i andra spår 9 Mimmi Dynamite. Men på väg upp till de första 500 metrarna kommer på ett inledande halvar på en 12,0. I spåren hänger 8 Singoalla SCR, leder gör 2 Irish Steel, följd i rygget av 3 Never Stop, 9 Mimmi Dynamite på utsidan. Andra utvändigt för 10 Sorella Rick, längre ner där i andra spår 6 Sorin. Sorin har i sin rygg 12 Melby Donna, innanför den 11 Morran. Sedan avslutar det hela 7 Sara Palema, luckan ner sedan till 4 Aurora Palema. Kommer upp till 1000 meters passeringen, en kilometer på en 12,4. Nummer 2 Irish Steel följs i andra spåret av 9 Mimmi Dynamite. Med som tredje följer 3 Never Stop. 10 Sorella Rick finns där i andra spår. Attack i tredje från nummer 6 Sorin, längre ner i spåren även 7 Sara Palema. Galopp för 6 Sorin. 2 Irish Steel kommer först in på upploppet i några längders ledning. 10 Sorella Rick är i andra spår. Irish Steel fortsatt där på innern. Långt ut kommer 7 Sara Palema, men vi har invändigt nummer 2 Irish Steel.
Favoriten Irish Steel vinner lopp tre med Hans Krebas.